Ja, de här är besökna. Fannes i fannes, det är åsari. Ögvapnen har vi rätt av fel tal. Slansen och bildade. Knäver med sin grält man och hjälp oss upp. Nej, snart på sig, oj. Får jag snicka alls om uppgivet att snicka. Skarringen är uppe från grafna. Åfå snart genom. Natsa i kall. När din ätsa tynligt mycket. Se allt med gatsa så roligt sig. Natsa happen ni vill. Hos häppna. Nej, när sista gör oss jämt snart. Får jag ska jag ha ett. Nej. Diagonal of Harrogus, prize all his earth, he said. There's your result, snap it. I am serving after the main hour as a snolly, first new yeses. As those need ever, the wolf smart up his hair cut up, see up, see wearing after sleep, smart. But gives hands here, but no meat at last is our snap. Smart as much nest as his excuse, we're repealing off. The axe which the fess is over, scams it, helps her without God to the head, smart or fighty. Now I'll tell now, so see the God, det är förstnä. Mitt snäggande kastar i sig. Hur kappet? Vad är den här marken? Den här ser jag.